hänger med. Jag är ju en av hela vårat gäng. Jag minns den gången då vi tog gamle Johanssons moped. Jag ville gärna säga nej, men jag var alldeles för feg. Att våga säga nej till något som lockar dig, något som inte är okej. Det är det jag kallar att vara tuff. I skolan gäller det att hänga med och ställa upp på allt. Att göra som de andra gör, man vill ju inte kallas frukens datt. Ändå tror jag att de andra tänkt detsamma som jag tänkt. Jag vill vara mig själv idag.